Efter filmen ska vi få veta om våra gäster verkligen tycker att det här är ironi som präglar hejaklackskulturen. Då tycker jag vi tittar på filmen. Det var väl inför säsongen 94 som jag funderade på om jag skulle göra lite AIK-låtar som skulle skildra AIK-supporternas liv framför allt. Alltså tanken var att jag ville ironisera medias bild över den hemske huliganen. Det var väl var egentligen där det började. Varje restaurang som ligger längs med avenyn får lära sig att nu blir det val på min liv. Dyker upp en polis, vi ropar helt stekgris. Och genom luften flyger restaurangens pris. Vi sjunger hata, hata, hata Göteborg. Hata, hata, hata Göteborg. Med fyra balla bussar så drog vi västerut. I höjd med Södertälje var bilen slut. Vi stannar till Riden. Jag hade en kanadensisk vän som följde med på fotboll en gång och hon blev helt chockad över den här kollektiva kulturen. Just med alla gemensamma sånger, gemensamma rörelser, gemensamma färger, gemensamma fiender. Allt samman som för henne var ett tecken på något helt annat europeiskt, det vill säga närmast en fascistoid eller kollektiv yttring. Och hon ville gå i halvlek först. Men sen så upptäckte hon någonting där, att liksom den här massan är ju inte... Nej, det är ju inte en massa varor, utan det består ju just av ett antal individer. Det är ju någon som kommer på den där roliga ramsan som sen plötsligt sprider sig till de andra. Och det får någon annan att hänga på med en helt annan ramsa, och en tredje och en fjärde och så vidare. Och så det bygger ju hela tiden på att det finns individer i kollektivet som, ja, som utvecklar alltihopa. Hitta på det där nya, gör någonting. Och vi bränner allt krut. Vi började träna 1 december. När vi träffades hade vi ett möte innan här med då vår vd Charlie Granfeldt kom ner bland annat. Då visade han en... Ja, han visade en... Vad ska man säga att det var? Någon liten film om AIK, lite olika grejer. Då var bland annat den här videon med och den här låten. Då. Det var väl mest för de nya spelarna man förstod som skulle få se en, på en känsla av AIK är för någonting liksom. Och hur fankulturen ser ut och den visar väl ganska bra, den summerar ganska bra vad det handlar om. Vi är störst, vackrast, bäst och fullast. Lugna ner och kör vi när vi dör. Vår buss är minst fula, sämst och fullast. Gissa vem som kör. Det var en MP3-grej liksom. Så jag började tanka ner en massa MP3-låtar och jag hade jättekul på jobbet liksom, ihop med de andra gnagarna på jobbet liksom. Där höll man på. Det är verkligen ett kul exempel på någon som har omsatt sin egen passion som man delar med en massa andra till att göra någonting som man, jag vet inte om man kan leva på det, men han kan åtminstone göra sig ett namn på det. Och här har väl alla AIK-are gått. Men visst fasen, har man den här vin har man ju så att säga skådat ett antal gånger. Det känns alltid lika varmt i hjärtat varje gång. Här ser jag mina skivor. Det här samlingsdubbelskivan som kom förra året. Ja, vad nu heter. AIK Trubadurens bästa heter den. Och sen har vi Derbykungar. Vi spelar om det som han nästan kräks på skivorna där. Jag har hört dem varje dag, 9 timmar om dagen i 7 månader i sträck. Så. Den musik som jag har gjort har väl mest varit AIK, den här supportermusiken då. Så har jag haft lite andra projekt och sånt där också, men kvantitativt så är det ju de här AIK-skivorna som är 8 stycken då, som är så att säga kärnan i min musikaliska gärning. Vilket lag hänger ni på? AIK! AIK. Och bästa laget! Framförallt för många som är yngre som har kanske nästan växt upp med det här så har det liksom varit klubben och det är spelarna
laget och färgerna, souvenirerna, och så är de här skivorna som en del i det hela. Jag hade faktiskt min skiva jag gjorde för några år sedan stående bredvid hans i AIK-shoppen, så att vi var konkurrenter ett tag faktiskt, det var ju. Vem avlöpte med segern? Jag tror säkert att han har sålt fler än jag har gjort. Man har förstått att han har varit en, liksom, man har hört ord eller trubaduren många gånger, och jag har aldrig sett honom, så jag har inga ansikte till namnet, men han är väl en legend. Mer eller mindre. Ja, först var det en kassett och den gick jag runt och sålde här lite grann bara, och sen så sprang jag väl på några i Black Army, och då erbjöds de att de skulle sälja den åt mig, hjälpa mig med det. Och sen har det varit kanske den sålt mest kring matcher och med genom Black Army. Så att de har ju verkligen pushat för musiken, så det är ju jävligt kul. Det hade nog varit svårt kanske att komma ut lika mycket annars. Nu hade jag haft mina första spelningar här borta på den som, ja, Caffreys eller vad det heter. Och sen när man spelar här, tar mig med till några stå, där vill jag dö för AIK. Då kändes det verkligen som att det kom en våg liksom, av som ett tryck mot den. Då flög stolar och glas och man fick alltid en dusch av öl, och det var väl det mest fanatiska man kan tänka sig efter Al-Qaida. Lever väl med dig? Jo, bra. Var sitter du någonstans? Nej, jag hamnar på tantläktaren på Västra. Är det sant? Men ja, sitter du ofta där eller? Ja, årskort. Hela gänget där eller? Ja. Allihopa. Du måste komma på 33an sen, efter matchen. Det är ett fetgig med band. Måste man vara uppskriven och grejer? Nej, det är bara, om det är någon som... Nej, det tror jag. Att alla får komma in, så det är ingen fara. Du behöver inte vara medlem med Black Army eller något sånt. Men då får du inte röja som du gjorde sist. Ja, det gör vi. Tja. Jag lyssnade på honom senast idag, hela skivan. Han skriver om det han tycker bara. Så. Han är som Lundell. Ja, visst. Alltså. Fast lite bättre. Gillar du trubaduren? Massbitar, ja. De är jättebra. De är så härliga när man sitter och dammsuger. Jäklar vad det går snabbt undan hemma. Och speciellt Eskil. Alltså, det är kanon! Jag kan ibland tycka att de här AIK-skivorna inte har ett musikaliskt syfte egentligen. Det syftet är att skapa en stämning och skapa en samhörighet kring någonting som egentligen inte har med musik att göra. Det kanske är samma sak som med så här protestsånger och sånt kanske då. Dels är det ju naturligtvis bekanta melodier. Därför att Heja Ramsan bygger på en bekant melodi. Det är så att säga att den kommer ju på läktaren, och sen kan folk hänga med därför att melodin är känd. Man kan inte skapa en ny ramsa och så har en helt för folk okänd melodi. Då blir det liksom inte, då drar det inte igång. Vad heter det här tv-programmet Peter Harrison och allt vad de heter, Så ska det låta? Det är ju fake, det är uppgjort liksom. Artisterna där som ändå är superartister vet i förväg vilken låt som ska komma. Och då kan allsången komma igång. Här handlar det om 5000 personer på en läktare som plötsligt ska kunna sjunga en sång tillsammans. Då måste det vara riktiga superslagdängor för att det här ska funka. Då måste man använda de riktigt stora superhitsen för att det ska funka. Men är du fortfarande lärare och nej? Nej, nu håller jag på med. Jag håller på med lite skiva. Jag har gjort en anti-Manchester United-skiva. Har du några plattor med trubadurer? Nej, det var det där med copyright. Jag har ett antal MP3 och sådär. Och
på läktaren så är ju sången fri liksom, så där kommer jag också sjunga om pundare på partajen och andra.